Ja, hej igen, det är bara jag, Rolf. Nej, jag ville bara önska er, Per och Margareta, ett gott slut och ett gott nytt år. Ja, och så var det ju en sak till. Mamma har ju följt Margaretas skådespelarkarriär ända sedan Partaj 1969. Och nu har hon tydligen sett i veckopressen att ni brukar vara ute på något ställe som heter Café Opera. Ja, då ville hon att jag skulle fråga er om det går bra om vi kommer ner dit i Stockholm imorgon på nyårsafton och sen kanske vi går ut på det där stället. Inte för vad jag vet vad det ska vara bra för. Det kan vi ju göra här i Modos också på Susannes lanthandel. Och ett café med en massa opera, det är som inte riktigt min grej. Oj ja, bara en massa skrik och sånt. Men hör du, är det något speciellt vi måste ta och packa med? Mamma, hon har stickat en sån där glitterbikini till Margareta och en glitterslips till dig, Per. Och så har hon tagit på sig finhojvin och nya strumpbyxor. Och stryk i min skjorta också. Det händer som inte så ofta, bara en gång per år. Nej men, förresten. Jag såg ju att Margareta var tvungen att tacka nej till Let's Dance i år på grund av alla era utställningar. Då borde det ju finnas en plats ledig, tycker jag. Ni hade som inte en möjlighet att lägga in ett gott ord för mig till produktionen. Jag är en jäkel på att dansa humpa humpa. Nå, men ta hand om mig nu. Så syns vi imorgon. Mamma hon ligger där redan nerpackad i traktorn. Res klar. Puss på er!